Vi är en grupp aktivister som står utanför SAS huvudkontor under deras årsstämma och några aktivister ska även in på årsstämman. Vad ska ni göra där inne? Vi har en fråga som vi har ställt till SAS som vi gärna skulle vilja ha svar på. Och vad är det för fråga? Om ni vill ha exakta formulering så kan ni kolla i ett pressmeddelande. Men i princip att de lösningar som SAS pratar om nu ska ge ett fortsatt alibi till flygindustrin och den så kallade gröna omställningen av flyget som de pratar om är inget annat än ett luftslott, en myt. Och vi har inte de tekniker som inom tidsramen av Parisavtalet skulle skapa ett hållbart flygande på stor kommersiell skala. De finns inte, det är decennier bort. Vad har ni fått för gehör från SAS hittills? Inget. Och för att komma in så förstår jag att ni har köpt aktier för att kunna komma in på årsstämman. Stämmer det? Vissa. De var inte så jättedyra.